distant moon begins to glow. Night time falls upon us, but it's slow. I dream a dream of you, my darling man, so sweet and true. Although kanske Li är galen igen. Det har hon alltid varit. Men nu vill vi höra. Hur uttalar han sitt namn? Sean. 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 Är det inte lite surt? Om det är torrt. Det var nog det jag menade då. Herr greven är bortrest på släktkalas. Men fröken Julie är hemma och hon anordnar i afton en danstillställning. Är det du som har bjudit hit honom? Julie, jag har talat med min far. Julie, visste du att Sean är utbildad som en er? Dansa med mig, Sean. Hur understår ni er? Som husets härskarinna understår jag mig vad jag vill. Husets härskarinna? Inte så länge till, är jag rädd. Leka med elden. Och ni skulle vara elden. Nu ska ni kyssa min sko också. Det är riktigt stiligt. Så söt ni är. Hur finner man oss här när ni är förlorat? Vad är Julie? Julie! Julie! Jag vill inte vara kvar i det här huset längre. Man skämmer ut sig själv. Tänk på att det är din fröken du talar om. Julie! Låt oss då fly. Älska så länge man kan älska.